till TV Bergsåker som har överlevt påsken. Hoppas att ni har haft en framgångsrik sådan också på spelet. Det är jackpot på V64 här på Bergsåker ikväll. Och TV Bergsåker hade också lite semester över påsken, så vi kan inte visa några bilder på hästarna som jag pratar om. Utan ni får ta till er snacket och så får ni själv gå in och kolla på arkivet. Och vi gör det vi kan. Och så ska vi avsluta med och åka på hälsa på Olle Wejersten som vann sin första V75-seger i söndagsvaret på Solvalla. Vi börjar prata lite om lopp två där, och där har ju Daniel två hästar som vi får höra vad Olle säger. Men jag pratade med Jimmy Jonsson om nummer 6 Last Chance. Fin i kvalet, kommer förmodligen kunna en låg 18 enligt Jimmy. Stabil och travsäker så här långt i alla fall, både i jobb och i kvalet. Vi går till lopp tre som är ett... Jag tycker jag är lite öppet kallblodslopp i alla fall, så vann nummer 2 Real Capital i sin debut uppe i Östersund och var riktigt bra. Tiden var väl någon 36, men det var väl inte någon press på det, utan jag tror att han kanske möter några som är lika bra i det här loppet. Rosensprätt trodde väl Jan-Olof Persson kunde en 34-tid. Hade också utvecklats med sina starter. Hon var ju tvåa senast. Sen tycker väl jag, när man tittar lite grann i arkivet själv, att 8 Terror Traxas och 7 Monster Mohican, i alla fall hästar som ska vara med i segerstiden. 33 sista 7 på nummer 7 Monster Mohican och 30,5 sista varvet på Terror Traxas. Och Daniel Wejersten upp, ja, han börjar köra fler och fler kallblodslopp och kanske blir nyttig där. Så kommer vi till kvällens begivenhet då, V64. Och vi börjar med stall Tjomslands hästar. 1 Reese Hober kommer efter en tävlingsuppehåll och han sköter träningen bra. Balansen var väl lite tveksamt när jag pratade med Jimmy Jonsson redan på långfredagen, så att ni får väl kolla upp det när vi har våran lista klar för det utrustningen man ska tävla med. Däremot var han väldigt uppåt, Jimmy, på 4 Gabriella Godiva som gick ett tufft lopp på Solvalla senast. Fortsatt bra form och det var tufft första 1000, fick Dancing Days där nere och ska väl ha en vettig chans att vara med i segerstriden här. 5 Hektara berättar Helena Johansson, har de haft lite svårt att hitta lopp till, men har gått 2 banjobb säkerligen i 18 fart och allt väl så långt. Definitivt värd en markering. Balansen får vi nu också kolla upp, men hon trodde väl att det var minst barfota bak i alla fall. 6 Tip of the Tank, det får vi väl höra om Olle Wejersten har något övrigt att tillföra. Jag såg själv loppet från Eskilstuna live då och det var tuff körning, någon 10 fart första 5 innan du övertog ledningen. Fick sedan stryk av en häst från utsidan. Vi går till V64-2 då, och egentligen så är väl nummer 9 William Avenue and Speak, men jag garderar den. Vi får väl höra vad Olle säger om den och vad hans uppfattning är, men jag vet i alla fall att Daniel var riktigt nöjd när jag pratade med honom. Olle har väl också fått lite information här, men jag tar med nummer 1 Chaiden Jordé, franska hästen, som i senaste starten Helena Johansson passade den. Den var till Romme och fick en liten halvtuff inledning, kört till ledningen. Sen var det en som heter Jopp som kom farandes genom sista svängen där. Chaiden har lite problem med just kurvorna och den klev förbi och sen kunde han inte hänga på. Men 16-2, hon trodde väl att han skulle bli över från start men kunde komma lite senare in i loppet. Kanske körs fram tidigt och det är en rackare var stark. Däremot så tror jag att William kanske är en snabbare häst just för dagen. Men jag plockar med en till häst också, den är med 4 Tiger Mint som jag tycker har gjort bra lopp. 13-7 sista 7 uppe Östersund näst senast då. Uffe Olsson varje gång i sulken, det kan vara man måste beakta i alla fall. Så jag tog hästarna 1, 4 och 9. Vi går till den tredje avdelningen och här tycker jag att jag har ett av kvällens bästa drag. Det är nummer 1 Lundåkens Teknik som var in på Bergsåker, gick ett banjobb förra veckan. 30 full väg på bra sätt och han tävlade ju i fjol i fyraåringsloppen mot mycket bra hästar hela tiden. Det var Holteroden och Tangen Ove som han mötte i senaste starten som han gjorde ett riktigt bra lopp på Bergsåker. Starten han galopperade där så var han ju gott gående i sista sväng. Det var ju tuff konkurrens det också på Bergsåker. Men jag tar med nummer 4 Vilda Leffe också, 30 följväg i ett jobb, banjobb. Nummer 7 Åkmans Bella, gick bra till slut bakom Kullungen uppe i Östersund. Närmar sig hela vägen och har bara blivit bättre och bättre. 9 V Viking har jag tippat i travprogrammet och det gjorde jag
För att jag tycker att han har så bra form. Senast blev det ju väldigt roligt att prata med Lars Blomqvist efter loppet. Han berättade hur kunde jag hamna på innerspår, Börje. Ja, ska jag fråga mig som stod i vinnarcirkeln och väntade på det. Ja, det blev ju så här i alla fall. Han blev grotstörd sen, eller grot och grov. Jag kan inte bedöma det från sidan sett. Men Robert Williamson fick ju avstängning. Han, om ni tittar på arkivet där, så får han ju en bredsida någonstans 150 eller 100 kvar någonstans och blir trångt där. Sen vet inte jag reglerna för det där, men han är väldigt inne på att köra lite tidigare ikväll. Kanske 600-700 kvar att följa med, för snabb är han över upploppet. Sen betalade jag också för 12 Järvsenéo som var med i Umeå senast i ett lopp där Sargo vann. Satt lite småfast där, Arnold Persson hade lite förhoppningar på honom. Han mötte ju Sargo som var favorit när man körde Säterbäst. En av favoriterna när man körde Säterbäst minne i höstas, så att det var en bra häst han fick stryk av. Fem hästar, 1, 4, 7, 9, 12, och här lägger vi ut som vanligt. Det blev dyrt det här, så vi får ta en spik, och det gör jag, nummer 7 Västerbo Ajax i det lopp som heter uttagningslopp för ungdomslopp, och det är spårtrappa. Och det betyder att det är lite svårt kanske att räkna in dem, men jag tycker att Västerbo Ajax är helt ensam på banan. Det är hästen i loppet och han ska ta över brodden nu, Lars Wikström. Han tyckte att han dessutom var väldigt nöjd med kusken William Strand som kör vårdat och snällt. Nej, det är en spik som jag tror håller. Vi kommer till lopp 8 som är V65-5. Och det är ju lite annorlunda nu då när det är volt. Men jag tror att nummer 1 Denarius, som jag fick sms av Oskar Kylinblom. Snyggt jobbat Oskar, som skickade upp till mig på tisdag morgon när vi spelade in det här. Han satt fast bakom Golden Guard på Solvalla senast i ett 100 000 kronors lopp. Och han tyckte att läget var bra. Han hade ändrat balansen senast. Hade blivit mycket säkrare till slut då. Och han hade en förhoppning att Öffe skulle kunna köra i ledningen. Och då borde han väl vara med i segertida. Fyren Aras Belugwine, det dubblar jag med. Och där får, ju då, det får vi väl se vad Olle Wäjersten säger om den. Sista avdelningen, ja, jag löser den på 3 hästar och jag tycker att nummer 1 Bettle Hanover lät det väldigt bra på. Hon har varit in till banan och gått ett 18 jobb följväg och tyckte väl att det skulle bli bra med barfota balans som banan såg ut när han var inne och körde. Och det blir ju, som ni ser bakom mig, vi inspelat vid 9.30 på tisdag förmiddag, så känns det väl som att banan kommer vara att gå och köra barfota på alla sätt och vis. 2 Heartbeat Hanover som jag tycker också ska bli intressant att höra. Jag gör årsdebut och vi får väl höra vad jag gjorde i årsdebut senast och höra vad Olle tycker om den då. Och så tar jag med nummer 7 Young Danne som blir mitt andra drag till tävlingarna ikväll. Den är numera hos Anders Wallin, gick ett jättefint jobb här inne. Per Lindroth var nere på kliniken på Bergsåker, skulle då normalt sett har kört som en amatör som brukar hjälpa Anders, men Anders hade ingen körhjälp och då körde man i lag och den här hästen opererat för gomseglet och var ju gott gående senast. Det var det lopp som Svante Båts träning och Folsom vann med och det kändes som att han snubblade sig fel, det blev lite för tung, lättare balans nu och ja, han hade varit 2 bakom den trodde Per Lindroth, så mycket krafter fanns det kvar. Hoppas att det fungerar ikväll då, för Anders brukar vara duktig att få till de flesta hästarna. Ja, det var det vi hade bjudat på då. Och sen så ska vi väl naturligtvis ska gå in och visa er en eventuellt, skulle de tävla in här, vagnen som jag visar. Ja, då skulle de nog inte hinna vara mer än kanske 50 meter efter dem redan efter ett par hundra. Vi ska gå in och titta i vårt museum så ska ni få se en klenod. Ja, vad tror ni om det här? Det är ju en riktig jänkarvagn från 1930-talet. Det är faktiskt Grafström Circuit och Grafström, de har ju circuit-tillverkning fortfarande nu med både Amerikavagn och US-vagn och allt vad det heter. Ja, den här vägen har sina modiga kilo. Ja, det här är alltså Bergsåkers museum. Vi firar ju 90 år i fjol och svänder man som så har man 2 av svensk travsports stora, Åke Svanstedt där som härjar i USA, fantastisk människa, och samma Robban Berg som vi har haft som tur och fått tillbaks. Ja, jag tror att det kommer om, ja inte när jag är med, men om en 25-30 år så tror jag det kommer att finnas en som har plats i den här hörnan om den finns kvar och travet kör på. Ja, honom ska vi åka hälsa på, åtminstone brorsan, och få lite information om tävlingarna ikväll. Thank you.
I söndags på Solvalla så tog den här unge mannen Olle Wäjersten sin första V75-seger. Och känslan i loppet att du kom väldigt bra till, ibland kanske man kommer lite för bra till när man får andra ytter. Ja precis, det var ju, jag var faktiskt på väg att backa ner i tredje invändigt, för jag ville inte ge henne något jättetufft lopp så, men så kom det ju en häst lämpligt och vi vart avlösta, så att det löste sig fantastiskt bra. Fick gå någon 500-600 kvar där och kändes det genom sista svängen då, du visste ju att du hade en konkurrent bakom naturligtvis. Ja precis, det kändes som att jag hade slagit den som ledde i det läget då, men ja, jag visste ju som sagt var att den hästen som satt i rygg där på den skulle bli farlig, och så vart det ju då, men sparade tussarna så att vi hade ett vapen när den kom då helt enkelt, så att det, ja, nej, det var, men hon jäkla krigare hästen måste jag säga, så att hon är tacksam så sett. Ja, Invidia som hon heter då, tre segrar på tre försök för dig. Ja, det är vi 100%, så det är skoj. Hon är som sagt väldigt tacksam att köra på alla sätt och vis. Vi är uppe på en gård som är Rösåsen med anor, med avel och travhästar hos familjen Selén. Trivs det bra här uppe, vad är dagliga sysslan? Ja, det tycker jag. Vi har ju unghästarna här då och har haft under ett års tid nu. Och, nej, det funkar bra tycker jag. Det är inspirerande att jobba med fint stammande hästar och sådär. Och jag trivs bra i den här miljön också. Du bor här också, berätta Selén här när vi pratade om honom förr. Skulle du vilja köra mer lopp? Ja, det är väl klart att det skulle man väl vilja, absolut är det så. Jag brukar väl ligga runt 70-100 om året. Det är väl kanske lite för att ta ytterligare ett steg då. Men jag har ju prioriterat mycket med jobbet här och sådär också. Och tar inte ledigt i onödan om man säger så. Va? Så att det får bli lite på kvällar och helger till de banorna som man hinner helt enkelt. Jag vet ju väldigt lite om det så att säga. Daniel hade vi ju på galan i fjol och hade någon bilder när han åkte någon slags med benskydd och grejer, någon cykling och så. Har du haft någon annat intresse under uppväxten än trav? Ja, jag spelade mycket fotboll fram tills att jag var, jag inte vet, jag var 13-14 år då, och hade ju det som liksom intresse 100%. Så att det har varit mycket fotboll genom åren. Var du nere i Göteborg eller var du uppe här? Nej, det var där nere då, så att det var ju travet som tog mig hit helt enkelt. Och travet ska vi prata om som går på Bergsåker ikväll tisdag. Vi har ju gjort en light-variant av det här. Och kan du berätta lite om hästarna vi tar dem även utanför kupongen V64? Vi börjar i lopp två. Ja, precis. Supreme Success och My Sweet Shadow. Och det blir extra kul att se. Ja, det är roligt att se de hästarna. De har vi faktiskt haft här då, här uppe en gång i tiden. Så att de blir lite extra spännande för oss att följa som jobbar här. Jag tycker Supreme där, jag tyckte hon såg rätt så bra ut i debuten där. Det var ju en häst som gick om kull och de fick köra upp om loppet och sådär senare på dagen. Så att, men jag tyckte hon gjorde det rätt så bra där. My Sweet Shadow är en liten personlig favorit för mig. Alltid svårbedömt vad de gör i så här i debuten och sådär. Men jag tyckte hon såg väl helt okej ut i kval i alla fall. Va? Så får vi se vad hon kan uträtta. Men som sagt, det är alltid svårt att säga hur de ska reagera i tävling och sådär första gången tycker jag. Men som sagt, Supreme där som har gjort en start kanske för dagen, den lite vassare av våra tror jag. Tip of Tang nummer 6 i första V64-avdelningen. Precis, hon var ute redan, eller så sent som i fredags då, och ja, hon gjorde det bra. Jag tror jag hade någon 10,5 där sista fem då, satt i ledningen och ja, hon får ju klart godkänt för det tycker jag. Vet inte riktigt hur täta starter blir nu, kanske inte är någon jätte fördel då, men hon har ju låtit sig ett bra läge här då, och kliver hon iväg bara och kan komma först tidigt så borde det vara en skaplig chans så som jag ser det, i alla fall. Från V64-1 en god chans att gå väl kanske till en andra avdelning av William Avenue nummer 9, har ju gjort allt rätt. Två raka segrar från start. Ja, precis. Såg lite så där ut i travet i första starten. Tränade ju på några månader efter det och såg klart mycket bättre ut sist på Eskilstuna. Då. Så att, det känns som en häst som utvecklas för varje lopp han får. Då. Kanske ytterligare lite bättre till den här gången. Tycker jag ser ut som en fin tävlingshäst som blir spännande att följa framöver. Får ju tävla bakifrån den här gången då, får vi se hur han tacklar det. Men ja, det är klart det är ju absolut, Bergans hästar har ju varit bra och sådär. Så att det är möjligt att det är någon som kanske blir lite för svår att slå bakifrån då helt enkelt. Men det är ju klart en av de bättre hästarna i loppet vad jag kan se
på programraden och sådär i alla fall. Så att, ja, det ska väl vara en hyfsad chans att dyka upp där fram i alla fall. Vi går vidare och kommer till lopp 8, så har ni 4 Arras Beluga Vine då, och det är ett fjärde spår. Vad känner du för det? Ja, det kan vara lite sådär. Jag är inte helt, man ska inte vara helt liksom säker att man ska luta sig åt honom på grund av det. Och det kan vara lite problematiskt. Skulle han gå iväg så tycker jag väl ändå att han är... Jag tyckte han var riktigt bra sist från ja, han fick ett tufft lopp, han fick gå den tunga vägen sist då och gjorde det bra då, så att jag tycker han kommer från en väldigt bra prestation, och ja, jag tycker det är några skapliga hästar med det här loppet, så att det är inte bara att ställa ut skorna, men skulle han komma till som sagt var från start, då är väl han också en av flera som skulle kunna göra upp om det. Vi går till den sista avdelningen då, och där har ni nummer 2 Heartbeat Thunder då, som ja, årsdebuten avklarad. Ja, precis. Fick ju stryka av Louise där då, från ledningen på Bollnäs sist. Och det var väl inte så mycket att säga om det. Jag tyckte hästen såg bra ut och sådär. Och ska ju säkert vara lite rappare med ett lopp i kroppen den här gången. Då, för det var ju länge sedan han hade startat innan den kom ut för oss sist. Då, så att, det borde vara bättre till den här gången tycker jag. Distansen 1600 där ska inte heller vara några problem. Vet inte riktigt vart han hamnar. Jag tror Bettel Hanover kanske håller upp ledningen, så att det är möjligt att ja, jag vet inte som sagt vart hästen hamnar riktigt från start då. Men det är klart plus med ett lopp innanför västen till den här starten, det tycker jag. En liten rangordning, vilken tycker du om du skulle spela? Det gör det naturligtvis inte vad jag kan förstå då, men vem skulle man kunna spika av de här? Jag tycker Tip of the Tang, där hon har ju fått ett, ja, med springspår och sådär, att skulle hon komma först tidigt, så tror jag, är min känsla i alla fall, att hon nog blir svår att nå för de andra. Så att jag tror nog hon är hetast av våren, måste jag säga. Hur kommunicerar storebror och Daniel om utrustningsändring och sånt där? Är det någonting planerat som du har pratat med honom om? Ja, nej, det är ingenting jag vet om ja, men just nu då, så att jag tror inte det är. Det är ju Tip of the Tang då, som gick med jänkavagn i fredags, och det är ju Volt nu då, så då blir det en vanlig vagn då, men annars så ska det inte vara några andra förändringar. Tack för en trevlig pratstund med dig, Olle, och god tur i fortsättningen och lycka till med hästarna. Tack så mycket, tack.